Eller så, gud vad snygg jag är idag. Du bara går hem. Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Som ni ser så sitter jag här med min PT. Ni känner ju säkert igen, eller ni ska känna igen min PT vid det här laget. För det här är min PT nu också. Men det är också Anis Don Dominas PT. Yes. Och som ni vet. Nicke Härstids PT. Just det, Nicke också och Mattias. Yes. Eller Mattias är lärare dig. Mattias var lärare till. Ja, vi ska ta upp lite frågor som ni har ställt och ni ska få veta varför framförallt jag har börjat träna. Kan vi börja med att göra lite mukbang här? Han som vill lite så här pandy protein. Pandy. Jag sparar lite videon, det är kul. Ganska bra mellanmål till de som känner att de vill komma bort från sockret, det är low sugar, men funkar jättebra till er som vill gå upp i vikt. Behöver inte skämmas med den här. First impression everyone. How does it taste? Alltså jag tycker att alla de här är goda. Ja, men jag tycker att alla de här är goda, men jag tycker att många smakar exakt likadant. Mm. Som ni märker vid det här laget så har det varit lite utav en träningsvecka här nu på kanalen. Och jag hoppas att ni tycker om det. Jag hoppas att ni tycker om att jag har bytt ut vissa vanor mot någonting annat nu. Det här är ju faktiskt lite kul. Vi träffades ju på en fest. Såklart. Jag har testat att träna. Precis, jag har testat flera gånger och jag kan gå all in. Sen så har jag trillat tillbaka till mitt gamla mönster. Men det är väl lite där du kommer in i bilden nu att jag inte ska gå tillbaka till. Åh oh yes, nu kör vi stenhårt i en månad. Ditt bollplank, ditt backup, alltså din stötpelare. Hela tiden du kan prata, vad jag ska äta, hur mycket jag ska äta, varför ska jag äta, vad ska jag träna, hur ska jag träna. Mm. Alltså det är väldigt kul när vi tränar. Och jag märker knappt av att vi tränar. Exakt, men samtidigt du gör ju allting jag vill att du ska göra. Precis. Så det är viktigt där. Men jag gillar ju liksom att du skriver typ, har du ätit frukost? Har du ätit lunch nu? Har du tagit ett snack? Jag tror att det blir lite mer teamwork också när man jobbar på det sättet. Du får lite krav på ett annat sätt. Precis. Det är inte att jag ställer värsta kraven, men det blir ändå så shit, jag vill verkligen uppnå mina mål. Då måste jag lyssna på honom och ge en chans. Och, som jag sa till dig, hur mycket är kemin viktig i det här? Klickar man inte då blir det svårt. Jag bara, ja, gud ja. Som jag sa, du droppade lite Annis då där, så vi pratade lite där, men kemin det är så jävla viktigt. Mm. Shit alltså. Men det är lite så här, jag såg ju era videos ni har gjort. De gör söndagsvideos by the way på Annis kanal varje söndag ifall ni vill se det. Och vill följa Annis resa. Annis ska ju gå ner i vikt. Exakt. Och jag ska gå upp i vikt. Så det är ganska intressant faktiskt. För nu har du fått kul. Två helt motsatta människor kroppsmässigt. Vilket har gjort också att jag har fått en utmaning och samtidigt det är det här jag söker lite själv. När vi pratade och träffade så sa jag bara, men lyssna, det här är typ sista pusselbiten. Ja, Lil Jazz. Nu har jag en kille på 26 år som väger så här mycket. Han ska ner. Mm. Nu har jag en tjej på 25-26 år som ska upp. Ja. Och det vi ska sprida budskapet är då, okay, hur gör jag? Alla har inte råd med PT. Alla kan inte köra PT. Kan vi få tips? Hur gör du? Hur har du lyckats? Alltså, men kan vi inspirera fyra tjejer? Två tjejer? Kan vi inspirera en tjej och börja träna? Så har vi lyckats. Det är alltså jackpot, eller för mig är det jackpot. Vi ska ju få mig att gå upp i vikt. Det är därför vi gör det här. Vi pratade om det här första gången när vi spelade in här också. Att jag skulle kunna äta en kebabpizza en månad i sträck. Och det hade varje dag till både frukost, lunch och middag. Och det hade förmodligen inte hänt så mycket med min kropp förutom att den hade fått skit inombords. Jag har talat om någonting som heter så här fetma inombords typ. Att det finns typ samma liknande. Det är ju dålig energi, det är absolut, det är energi. Men det är ju dålig energi, alltså, den kommer bara sätta sig på fel ställe. Det kommer bara bli fel alltså. Du kommer inte vara lika pigg, du kommer bli alltså, skräpmat, du blir trött, du blir mätt för tillfället, det är gott för tillfället. Vi måste köra tung styrketräning, till exempel 5 repetitioner, 5 set, 4 set, 8 repetitioner, det är styrketräning. Sen uthållighet, då jobbar du med 4 set, 10, 12 repetitioner. Då jobbar du att musklerna ska bli långa, fina, uthålliga. Jag är ju så taggad på vad kommer hända om typ sen. Alltså om typ när det har gått 5-6 veckor. Och vi har faktiskt inte vägt mig för att vi vill inte fokusera på siffror. Absolut. Men vi ska ju väga mig såklart för att se så att jag går upp i vikt. Ni bara se statistik. Precis, det kan bli kul för er att se också hur mycket jag lyckas gå upp i vikt. Mitt mål med dig, det blir så här, okej, okay, alltså, hur mår du? Alltså hur känner du om 2 månader? Jag vill ju höra det, jag bara lyssna, så jag mår tvärbra. Jag mår redan jättebra, vi har tränat i 2 veckor. Ja, alltså jag känner ju att du har kommit in, det här låter så här löjligt. Men jag känner att han har kommit in i mitt liv och förändrat mitt liv. I maj, när det står maj, juni med chanser, då kommer ni säga fan också, synd att jag inte börjar, så börja nu alltså. Ja. Börja, lägg en plan. Gå inte all in, men lägg en plan. Ja. Alltså lägg ett syfte, varför vill jag göra det här? Behöver inte ha träning, det kan vara jobb, det kan vara sociala, alltså det kan vara, vill du resa, börja resa med dem, men hur ska du ta dig dit? Precis, alltså man får sätta upp mål är typ det bästa jag började med typ för några år sedan. Jag var väldigt ostrukturerad när jag började jobba med allt det här. Och jag kände direkt att jag måste sätta upp mål, för annars kommer inte jag längta efter någonting liksom. Nej. Så jag har ju jättemycket mål fortfarande som jag inte har uppnått än, men som jag ska fortsätta sträva efter. Allt kan inte heller hända så här på typ en månad, ett år. Skriv ner.
Precis, jag skriver nästan ner alla idéer jag får. Och nu, jag är jätteredo till exempel för att det här året ska vara slut nu, för att jag ska börja med en ny, alltså en ny boll som jag vill att såhär sparka iväg hur länge som helst, men jag har inte kunnat lyckats med det. Vi kommer uppdatera er i vloggarna, så det är bara att hålla koll. Ja. Och sen så tycker jag att ni verkligen, om ni känner att ni behöver få inspiration och motivation, gå in och följ PT Blado på Instagram. Jag kommer länka den här nere. Och så kommer det komma upp en liten grupp här där det står hans fina namn här, exakt här. Nu tänker jag så här, jag har ju bett er skriva lite frågor till mig, dock idag för typ några timmar sedan, så det har inte kommit in jättemycket frågor. Men jag har redan börjat få jättemycket frågor sedan du började träna mig. Mm. Och typ de topp tre vanligaste, jag tänker vi ska bara ta tre typ. Ja. Och den absolut vanligaste du märkte av direkt var ju, hur ska jag gå upp i vikt? Börja med för att kolla överkosten. Mm. Hur äter du, vad äter du? Hur mycket behöver du få i dig energi? Jag tar ju hjälp av Lifesum-appen, det vill säga något som heter Lifesum. Den har jag också använt innan, den är så faktiskt bra. Men det blir ju lite det att vi vill ju försöka ta bort, jag fast har sagt att vi ska ta bort lite att räkna kalorier, för nu kommer du få äta bara för att äta. Vill du ha koll på kalorierna, det är ju att du måste trycka upp kalorier mycket, mycket, mycket mer. Och där finns ju då tre alternativ. Gå upp i vikt, bli hälsosammare, eller vara hälsosammare, eller gå ner i vikt. Så jag tror inte ni behöver tänka så mycket, mer bara tryck på. Men kanske inte heller tänka så som jag tänkte också innan. Jag är såhär, men gud, jag skulle kunna äta fler, alltså jätteonyttig mat flera dagar idag. För att, alltså det kan, jag kan göra det. Alltså missförstå mig rätt, jag kan verkligen göra det utan att typ någonting skulle alltså, hända. Men jag kommer må skit, alltså kan, det är det. Du kan, äta onyttigt, alltså jag brukar säga 80-20, du sköter dig 80% med nyttig mat, alltså clean food. Och sen 20% att du slarvar, jag brukar ha då lördag, söndag. Tunga, lyft, mycket styrketräning istället för cardio till ni som vill. Men där är väl också lite så här, var inte rädd för vikter då. Absolut. För jag har ju varit jätterädd för att gymma overall, alltså att lyfta en vikt. Jag, bara, det, jag, så, jag kan så... typ inte ens, jag är såhär, jag är skitdålig, jag bara kolla mitt marklyft, han bara, du är duktig. Jag, bara, nej. Jag kanske inte kommer vara den som hjälper där, men nu ger vi er tips, men ta hjälp av någon PT som kanske är nära till hands till dig. Jag tänker att jag fick en fråga idag från en tjej, vet jag, som DM-ade mig, som tränar. Hej Jasmin, jag har några frågor angående videon du ska lägga upp om träning. Ibland när jag ska träna, så skriver hon inom parentes, jag tränar simning, så känns det som att jag verkligen inte orkar och jag känner ingen motivation. Har du några tips på hur man får motivation och orkar att träna? Det här är väl typ också en jättevanlig fråga. Känner du för just den dagen, fuck det här, alltså jag orkar inte, då tar du en day off. Men dagen efter, då ser du till att du vilar ut. Kolla mycket på motivationsvideos, kolla mycket på andra, få inspiration. Alla vi jagar, jag jagar ett mål, du jagar ett mål, alltså du som simmar där, svar till dig, alltså du jagar ett mål, har du ett syfte med det här, alltså, har du något mål, vill du tävla, så alltså, tävlar du i det här, för jag vet inte lite. Det är ju svinbra, de gångerna jag i alla fall har börjat träna, då har jag ställt mig in, alltså jättebrutalt mentalt, på okej, lyssna, typ första gången var det för att jag ville bygga rumpa till exempel, det var mitt lilla mål då, förra sommaren behövde jag nästan så, även om jag kontaktade PT då bara för att jag mådde jättedåligt och gick ner i vikt och mådde skit och allt gick åt helvete, så hade jag ändå såhär, jag bara fan, jag bara rumpa. Jag bara, det tycker jag är snyggt. Men det var ditt mål. Det var så här, och jag bara, okej, men då, om vi börjar med det lilla bara, så kanske det blir någonting större sen. Och det blev det ju successivt. Sen så trillade jag ju isär och skulle in i Exxon och Beach igen, och så fuckade det upp allting bokstaverat. Det där, det gäller ju bara att hålla i det. Men jag tränade till och med, tror jag, eller inne i Exxon Beach, fast vi inte fick någon gym, vi fick inga vikter, och jag bara, Drosso och Adde, de tränade varje dag, så jag hoppade på det. Nice. Fast vi söp varje kväll liksom, jag bara ställde mig där, hoppade i trapporna, gjorde mina squats, jag memorerade alla övningar min PT hade gett mig, och jag köttade på första tre veckorna i huset. Sen mot slutet fallerade, för då började jag må riktigt dåligt. Men jag höll ändå i det, så att jag vet också att det handlar bara så mycket om vilja. Mental, och mål. Och det säger jag till dig då som hade den frågan. Hur mycket vill du lyckas med dina mål och simningen? Så skriv till mig också, jag kan hjälpa dig, kan försöka vägleda dig där. Fan, ja, det var någon mer fråga jag skickade till dig häromdagen också, som jag fick, som du svarade på, men som ändå kan ta upp här. Ja, just det, det var någonting med hur man ska laga mat. Vill du ha ett bättre alternativ, då brukar jag säga kokosolja, eller bara en matsked olivolja. Men det handlar om, där är ju mycket kalorier, tänk. Och det är det, vi vill inte foka på det, vi vill ta bort det. Så hur stor betydelse har det egentligen för just dig, på din matolja, alltså smörfråga? Du ska steka din mat liksom. Så jag menar, du steker egentligen vad du vill, alltså det ska inte vara en avgörande faktor att du inte får äta maten. Nej, och sen vill jag verkligen säga det till er också, för jag blir typ, ibland kan jag nästan bli lite triggered själv över att ni tror att jag har gått på någon form av diet under alla de här. Jag går inte på någon diet. Nej, men alltså grejen är också, det är väldigt många tjejer som skriver till mig, vad gud, ja, du får hålla dig i form, alltså
Gummor och gubbar, jag har inte haft en hälsosam livsstil. Hämt mat, jag har suttit uppe sena nätter och redigerat. Jag märkte typ under den perioden till exempel i YouTube-huset, för då åt vi otroligt mycket hämt mat. För det var det enda de hade löst loss just då. Ingen hade energi. Absolut, det är gott någon gång då, absolut ät. Men alltså man får unna sig liksom, det är okej, men man ska ju inte fastna i det där liksom. Vi vill ju involvera er, alltså visa tips, visa övningar, ge er motivation, försöka hjälpa er så gott jag kan. Alltså hon tar ju hjälp av mig av en anledning, för hon känner sig trygg, bekväm, alltså hon litar, alltså hon lägger ut förtroende. Nu kan inte hon svika er heller samtidigt sig själv, egentligen handlar det bara om henne. Jag finns här imorgon och vecka, alltså vad som händer så finns hon fortfarande här. Ja. Ta tag i era mål, skriv ner dem, klart och tydligt, ta hjälp av folk som är kunniga. Nu är inte vi verkligen. Vi ska göra det imorgon, för imorgon ska vi träna igen. Jag minns att jag vägde mig för typ några veckor sedan. Jag brukar vara på 42-43. Det vad, brukar vara min standard. Alltså, vad är målet? Mitt mål är ju i alla fall att gå upp till 50. Alltså på riktigt nu, jag är så här, jag vill ju kunna, jag vill kunna lyfta tungt om typ några veckor. Vad tror du att jag kommer kunna lyfta om typ 3 veckor? Jag siktar väl på om 4-5 veckor att du lyfter 50. Till du menar jag. Det är mer spännande. Så nu har ni fått 2 mål här att följa. Ni kommer se, vi kommer ha skitkul. Och ni kommer ha skitkul. Eller jag hoppas i alla fall, ni får jättegärna kommentera i kommentarsfältet om ni tycker att det är nice att jag börjar träna och att jag ska förmedla en ny livsstil och att ni ska få följa med på den här resan. Bäst är det. Det har så mycket kul att se fram emot. Och tusen tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att följa PT Vlado på Instagram. Den ligger som sagt nere i beskrivningen. Glöm inte att följa mig, Jasmin Gustafsson. Glöm inte att lämna ett litet hjärta som är nere i kommentarsfältet och visa att ni stödjer min träningsresa. Puss och kram, ta hand om er. Vi ses i nästa video och det blir nästa vecka. Puss och kram. Gott.